Nu har vi Sebbe Stax med oss på plats i Ukraina. Var exakt är du någonstans? Just nu så står jag på det här stället och kollar på om vi ska använda det här som eller om församlingarna här i Kiev eller i Lviv ska använda det som en uppsamlingslokal ungefär för förnödenheter. Det här är en av väldigt många. Så vi var precis i en kyrka där alla kvinnorna satt och gjorde nät till ukrainska pansarvagnar. Vi snurrar runt här. Vi åker runt och möter massa olika församlingar, hjälpcenter. Vi försöker skapa oss en bild av behovet som behövs helt enkelt. Försöka samverka med så många som möjligt för att möta det. Det är väldigt många aktörer på plats. Vad möter du för berättelser när du möter människor? Tänk dig själv att du sitter hemma i din trea i Kungsholmen liksom. Och så helt plötsligt så börjar hela kvarteret och det börjar regna missiler. Sannolikt missiler från skyarna som bara slår rakt ner liksom hela ditt kvarter. Så ditt hem blir sprängt och allting. Så du irrar runt på gatorna ungefär och vet inte riktigt var du ska ta vägen. Och då kommer det ryska soldater och då skriker du något till dem. Och någon bredvid dig skriker något och de blir skjutna på gatan. Du springer vidare lite till och du hittar din dotter kanske dog i bombnedslaget och du hittar ingen annan. Och så följer du en ström av livrädda människor antingen ner i en bunker där du sitter dag ut och dag in. Där du inte har någonstans att ta vägen och ringer paniksamtal. Snälla, kan någon komma och hämta mig? Eller så lyckas du ta dig förbi några av de här roadblocksen och lyckas ta dig till en plats då som Lviv kanske. Och du har ingenting med dig. Du vet ingenting vart du ska. Träffa två kvinnor som bara gick och irrar runt. Vart ska ni? Vi vet inte, sa de. Någonstans i Europa. Och så gick de vidare liksom. Så är situationen. Jag ska försöka beskriva. Vi ser dig på bild. Alltså det... Området bakom dig, det ser ut som någon slags gammalt industriområde. Det ser ganska så ruffigt ut, minst sagt. Ja. Är det liksom, vad skulle du säga, Lviv, liksom, är det liksom märkt av kriget rent det du ser? Eller hur är det? Nej, Lviv är en jättefin stad. Nu är vi en industri, vi är som typ slakthusområdet ungefär för att hitta faciliteter för att ha... Ja, men för alla de här lastbilarna som kommer med förnödenheten, de behöver parkera, paketera, sorteras och skickas in till olika ställen. Men i, alltså, jag kan säga att jag fick låna en lägenhet som jag bor i här. Jag märkte att det var en massa kartonger i hela lägenheten. Tänkte, vad är det här för något? Liksom? Och sen när jag skulle öppna och försökte leta efter om det fanns något att äta. Hittade en tonfiskburk. Då märker man att det är krig. Och sen... Alltså bara öppna till skåpet och hittade ett AR-15 automatvapen. Och sen var det vapen i hela huset. Så då fattade jag liksom, okej, det är... Hur kändes det? Jag har ju varit i många lägenheter fulla med vapen. Men det här är helt annorlunda. Alltså det här är ju krig. Och det här är ju inte... Det är ingen gangster som bodde där. Det är en vanlig liksom... människa som har ett vanligt jobb som bara får mönstra in liksom i armén för att hans land har blivit ockuperat. Det är overkligt, men det är nyttigt att se det här, för att det finns ju ingenting som säger att det här inte skulle kunna hända oss i framtiden. Det är ju naivt att tänka att det här aldrig skulle kunna hända Sverige. Känner du dig rädd själv liksom och vad där du är just nu? Nej. Man är så fokuserad, du vet, på bara försöka hjälpa folk, du vet. Hänger du med? Och sen, vad ska jag vara rädd här när det är, så här, jag möter en femåring som har sprungit ifrån kulor och bomber. Alltså, förstår du? Hon står på benen. Och, vad ska jag säga då? Liksom? Förstår du? Lite så.
Tror du att du, jag tänker du har ändå levt liksom ett lite tuffare liv än medelsvensken. Är du bättre rustad tror du för att vara där? Jag vet inte om jag hade vågat åka ner till Ukraina. Ja, alltså, ja, men vad ska jag svara på det? Det är, samtidigt så finns det vanliga medelsvenskar som är både liksom poliser och militärer och allt möjligt. Men, alltså så här, jag klarar av sådana här situationer bättre än styrelsemöten, så mycket kan jag säga. Du möter många församlingar, många kristna där. Liksom, vad betyder tron för människor i det här utsatta läget? Tron betyder väldigt, väldigt mycket också. Sen när de ser supporten. Här har jag ju en broder som kom ner hit idag, Tony Gadd, som är från Livets Ord. Och det är otroligt att se det, till exempel som Livets Ord, vilket arbete de har här nere. Det, egentligen så är det så att den större delen av det är 80 församlingar, helt enkelt. Och det är 80 församlingar här nere, så att när man samarbetar med de här lokala krafterna och skickar, Livets Ord köpte en buss. Det här är en häftig historia, jag ska kolla om jag hittar, kolla om vi hittar Sergej. Kolla vad de gjorde. De köpte en gul buss som de skickade, som två frivilliga personer ska ta och åka till alla hotspotsen och bara med mat och medicin in, människor ut. Det här är ju värsta självmordsuppdraget. För att de ska åka in till Kiev, de ska åka in till Odessa, de ska åka till Kharkiv, de ska åka in på de här områdena med att lämna grejer. Det är ingen som vill det, men folk gör det ändå. För att någon måste göra det. Mm. Och den här killen då, Sergej, han är en pastor här i Ukraina. Och han bara tog på sig uppdraget och åka in och göra det. Och det är ju helt otroligt. Okay. Hur länge har du varit där, Sebastian? Vi kom jag var här igår och idag. Just det, och innan dess så var du vid Polen, vid gränsen. Polska gränsen, vid Lublin. Och, så det är där vi har... I alla fall nu, när ni hittar... Eller, nu har jag tappat bort dem här nu. Men du ser här vad de har. Såna här... Ah. Som de stoppar med. Det är det som är ett kors som stoppar militärfordon, kan man säga. Va? Ja, det är som jätteryttare. Det är såna, vi använde dem förut när vi gjorde rån. Då hade vi minivarianter av de här som man kastade ut och ville stoppa bilar på. Du kan ju kolla hur stora de här är. Så det här är ju för pansarvagnar och... Det är som stora, jag vet inte hur man ska beskriva dem, som liksom 1,5 meter långa järnbalkar, kors. Det är inga lär ut igen. Och det här ska okay. Ja, så det... Så det, ja, det är fullt kaos här i alla fall. Det är bara väldigt din nöd och behov. Så att, ja, det finns mycket att göra. Precis. Har du någon liksom uppmaning till liksom, ja, men kristna i Sverige och sådär? Liksom, vad kan man göra liksom för att hjälpa till? Hitta en organisation som du vill stödja. Och det finns många. Men hitta en som du vet gör nytta liksom, alltså, ja men faktiskt, just nu, och stötta dem, samla in pengar, eller du vet det, om det är bättre att ha en loppis kanske och sälja saker än att bara skicka precis vad som helst. Men om ni ska skicka saker, så skicka funktionella saker. Det behövs madrasser, det behövs sängkläder, det behövs täcken, det behövs kuddar, det behövs generatorer, det behövs varma funktionella kläder, det behövs blöjor, det behövs barnmat. Om ni ska köpa mat och skicka, så köp liksom soldatmat, krigsmat, tonfiskburkar, konserver, du vet, kex man kan ha lite sylt på. Den typen av mat.